Det var egentligen Janne här som kom och köta på fotbollen. Han kom till alla lagledare och jag var en av dem. Sa att Karpen Trollhättan håller på att lägga ner och vi har egentligen ingen ekonomi. Så vi behöver ha in nytt färskt blod. Ja. Och det var ju vi då. Och det var egentligen bara det som startade igång det här då. Men vi vill ha kvar Karpen för att spela fotboll. Men sen blev det ju egentligen så mycket mer. För jag insåg ju inte då, och som många andra inte inser idag, exakt vad Karpen är för någonting. Nej. För Karpen är ju inte bara fotboll. För oss var Karpen då fotboll. Mm. Men Karpen är ju så mycket mer. Det är ju allt från pickleball till rinkbandy, som vi sa, badminton, bordtennis, vandring liksom. Och det finns i hela Sverige för alla ekonomiska, sociala sitser. Jag gillar välkomnande, att det är öppet, inkluderande. Och sen så känns det som att här kan vi starta upp om vi kommer på någonting. Vi testar gåfotboll till exempel. Ja, men då är det okej för oss. Och då drar vi igång det, bara vi engagerar oss. Så att det gillar jag, de här möjligheterna som finns i Korpen. Det är tilltalande. Ja, jag håller med. Jag vet att det var någon annan, jag kommer inte ihåg vem, som spelar här, som sa att det känns prestigelöst. Att jag behöver inte känna att jag ska komma med erfarenhet och med någonting tidigare, utan jag kan komma som jag är och börja spela. Och det känns ju också väldigt fint och värdefullt. Och, ja. Ja, men att vi får dela det här med andra. Att vi når ut. Varje vecka kommer det människor som vill vara med och ha kul och röra sig. Mm. Alltså, det är fantastiskt, tycker jag, att man kan göra. Dela med sig. Ja, det är väl gemenskapen. Att vi får tillsammans. Jag har alltid sagt att om man ska vara, när man är med i Korpen, då gäller det ha roligt. Mm. Det är tre saker. Korpen blir ju som en stor familj. Så om vi kollar här idag till exempel, så Elegius, ser vi inte han här riktigt nu. Men han fyller 30 år på söndag nu. Och då var det spontan grej här från ordföranden i pickleballen här, som kände att men vet du vad, vi lägger ihop lite slant här och köper ett pickleballracket till Elegius. Bara en sån grej liksom, att alla här lite slant får bara för att lägga ihop någonting till honom. Och det är ju väldigt, alltså det är, man får ju en tår i ögat nästan. Ja. Det är ju vackert. Ja.